Ja, men känner du det med ny vad man ska betala Ark Survival Evolved? här på YouTube. Det var, alltså, jag visste inte direkt hur jag skulle göra med den här serien. Om jag skulle köra på multiplayer, om jag skulle köra PvP eller PvE. Och det var en kille som sa att vi kunde köpa hans värld. Men efter att ha tänkt lite på det så tror jag faktiskt att jag kommer köra på en egen singleplay-värld, tror jag faktiskt. Tror jag. Så det får bli så, helt enkelt. Jag tänker att vi ska göra vår klassiska arkgubbe. Ni som har följt den här serien det är rätt bra att ha vet hur min klassiska arkgubbe ser ut. Det är bara en liten hobbit, helt enkelt. Med inte de starkaste armarna. Eller benen. För den delen man sänker lite på. Det mesta är bara sådär lite ungefär. Chest ska också sänka lite. Sådär, någonting. Kan ta och dra ner lite på face size, eller? Nej, det är bra. Head size. Det får vara någonting sånt, kanske. Kanske till och med ska ha lite större. Nej, det där får bli bra. Också en upper face size skulle sänka lite. Kanske. Så att man inte ser så arg och taskig ut. Händerna vet jag inte varför jag alltid gör dem typ störst, men jag tror jag kommer att ha dem så igen. Och kanske, jag har lite där faktiskt. Slag length. Jag sänker där. Och så ska vi ha stora små. Stora små. Ganska stora hobbit, för att jag ser redan hur konstiga de här händerna ser ut. Och det här är kortaste armlängd. Det känns som att den borde kunna vara kortare, men okej. Nu spånar vi här som. Jag tänker inte ha någonting speciellt fancy. Fett av Erex. Kommer att jag ihåg förut när jag började minka, eller när jag höll på med min kanal. Då var jag så jävla petig med att det skulle vara W-Rex. Bara W-Rex ska det vara. Men jag tror vi ska faktiskt spana North Zone, eftersom det är rätt nice. Jag tycker om North Zone på ett sätt. Det är svårare, men det är lite roligare att ha en utmaning. Så vi tar och spanar här. Jag tar och bor i norr. Jag tror faktiskt inte jag har gjort det särskilt mycket. Kan ha gjort det någon gång. Vi köper på Island nu, eftersom jag tänkte till lite, och det är nog den bästa mappen faktiskt. Och för som ni ser, vi kör på typ normala inställningar för det mesta. Har vi verkligen bara 100% movement speed? Ja. Kändes lite som vi var lite snabba. Av någon anledning så kändes det som jag var rätt snabb. Det kanske är så snabb man är. Men. Ja. Det här är helt vanliga inställningar. Helt vanlig gathering, helt vanlig XP. Så det är liksom första gången på ett rätt bra tag som jag faktiskt kör helt vanliga inställningar på en single player-värld. Nu har jag inte plockat se, va? Om jag kommer ihåg rätt så gjorde jag inte det. Och vi gick upp i så mycket som level 2 gjorde vi. Och så ska vi se, vi levelar en level på HP. Kanske inte var det bästa valet, så vi kanske borde levela lite vikt först. 300 vikt är nog det som ska levelas. Det är vad jag föredrar att ha på en vanlig sån här server. Nu måste man tänka lite på att man inte har hur mycket vikt som helst. Och man måste ha saker i lådor. Ha bara rätt saker till varje sak. Det blir lite mer sortering också. Så det är på ett sätt bra. Men det är på ett sätt liksom lite. Men vi kör helt vanliga inställningar. Det blir liksom som en utmaning. Det var rätt länge sedan jag körde så här. Så vi ska se hur det går för mig. Jag hatar det här. Det glitchar väldigt mycket med folder preview. Men jag har aldrig det i början. Nu menar jag på att göra en note. Sådär man lär sig dem, ja. Så man är såklart lägga ner picken i inventoryt. Alltså det är ingen YouTuber som gör ark längre i Sverige. Typ. Det är väl. Alltså, Jumbomil, liksom, han höll ju på med det ett tag, men han har slutat nu. För att, om jag minns rätt, så blev han sjuk och slutade spela, och då dog hans djur på servern han körde på. Om jag minns rätt, och då slutade han spela Ark.
Och han laddade inte upp något mer. Och han slutade tycka det var kul. Kult. kul helt enkelt. På hans Aberration-värld. Men hoppas bara att han kommer tillbaka på Extinction. Vill ni att jag ska köra Aberration, skriv gärna det i kommentarsfältet. Men jag vet inte om jag känner mig jättesugen på det. Men det kan bli kul. Nu, viktigare jag ska lära nu. Vi kan i och för sig ta och lära oss. Det här kan vara rätt bra att lära sig. Speciellt Klopp Hat, då kan man liksom grinda. Rätt mycket levelar genom att bara göra en massa sådana här 335 fiber. Det är faktiskt ganska mycket fiber vi har samlat på oss på bara sån här kort tid. Det är bara level 3. Jo, jag har faktiskt lite boost på servern. Men det är inte alls mycket. Det är, jag tror typ 1,5 XP boost. Nej, inte ens det tror jag inte. Och sen har jag också boostat lite på maturation har jag gjort. Eftersom att det är en single player värld och crop growth också har jag boostat. Eftersom det tar så lång tid annars. Att breeda bebisar och växter och sånt. Men nu när jag väl tänker efter kommer det inte spela någon större roll där med bebisbrydningen. Eftersom jag pausar servern för varje gång. Level 5 parasaur. Det var länge sedan jag var med någonting sånt här. Men jag satte på. Jag är helt hundra på att jag satte på. Så att max level var 150. Det är helt hundra på att jag satte på. Men kom igen då. Lilla parasol. Han är inte mycket snabbare än den nu. Och så hoppar vi efter den. Och så hoppar vi närmare. Nej, du gjorde en liten nettot i där. Ditt fanskap. Kan vi möjligtvis döda den med ett spjutkast? Tänk inte att spjuten går så långt eller inte. Åh, nej! Åh, nej! Ah! Spring! Får jag bara påpeka den? Ni ser den där parasauren och den där rexen. Parasaurer var runt 11 meter långa och rexar var runt 13 meter långa. Så det är inte så... Det är inte så accurate, eller vad man ska säga. Hur som helst. Det är lite fun fact om Arcs accuracy, eller vad man ska säga. Jag vet inte vart jag vill bo. Ja, Carnivore Island, där kan jag bo. Nej, jag skojar. Det var roligt skämt, eller hur? Ten skämt. Vi ska se vart vi ska ta och bosätta oss. Jag vet faktiskt inte vart vi borde ta och göra det. Där har vi det där gigaberget. Vi har show med play location. Nej, gigaberget är där borta. Jag tänkte lite på det. Ska vi ha show med play location? Ska vi inte ha det? Men jag tycker vi har det. För att det är liksom... Det var bättre förut med show med play location. För då var det liksom en pin som bara sett ut. Där man själv var. Och det är liksom... Det kändes typ farligt för att man kan lätt crafta en pin. Men i så fall känns det som att det borde vara så att man craftar en pin. Liksom bara map pin som man har på sig. För inte så mycket dock. För det jävla svårt ska det egentligen vara att göra en pin. Men vad vet jag. Inte särskilt mycket. Jag fick F i alla ämnen i skolan. Fick jag faktiskt inte. Fått rätt bra betyg än så länge. Och ja, jag går fortfarande i skolan. Det hör ni nog på min röst att jag inte direkt är en vuxen människa. Jag kan säga som så att jag går i högstadiet. Kan jag säga. Så gammal är lilla Verix. Kommer jag fan ihåg. Jag vet inte om jag sa det tidigare i videon. Gjorde jag det? Åh jävlar, herrejävlar, nu är jag död, jag är död, jag är död, jag är död. Ut i vattnet, det är enda sättet att få bli av med raptorer. Fast min stamina kommer gå slut innan jag kommer ut i vattnet, eller hur? Just det. Jag glömde att det finns pirajor i vattnet. Åh, där kommer raptor. Jag vet att det är en rätt bra base location här. Väldigt nära faktiskt. Så vi tar...
flytta dit, tar vi och gör. Och det kan bli lite kul för att se mig bygga en bas. Jag tror jag det kan bli. Så vi tar och bara samlar upp lite mer material och ja, flyttar till den nya basen. Vixa också. Det är bra. Och sen wood tror jag vi hade tillräckligt av. Och flint tror jag vi behöver mer av. Det kan jag spjut. Så. Där och sen fiber måste nog vara som vi saknar lite av också. Det kan jag spjut va? Så är det en ny level up. Det är nice. Sådär. Vi kan fortfarande inte göra spjut. Vad är det vi saknar? Vi saknar... Ja, det var wood vi saknar. Okej. Jag tyckte att jag huggde en massa på träd och fick massa wood. Men det fick jag tydligen inte. Ah, ja. Fortsätter levela vikt till i varje fall 200. 300 kanske till och med. Och sen får vi ta och levela lite på det andra. Och jag har ju redan levelat en level på HP, vilket känns lite, kanske lite underligt, men vikt, det är viktigt att levela. Det är viktigt att levela. Jag såg på när några andra körde det här. Jag kommer inte ihåg vilka det var. Jag tror det kan vara Duel the Game. Nej, det kanske var Chris Whippet. Och Figgen tror jag det var. De körde det här. Tittade jag på och då kommer jag ihåg Whippet sa till Figgen vad han skulle levla på om han inte skulle levla på. Åh oh, jävlar, herre jävlar. Och det var en raptor ja. Åh oh, nej, åh oh, nej. Ut till vattnet, ut till vattnet. Inte det här scenariot igen, snälla. Bara... Jo, det här kan vara det här scenariot igen, förutom att det inte är några pirayor. Tack så mycket, Mr. Raptor. Du hjälpte till. Och så är det en jävla till! Vad fan! Just det, jag borde lagt märke till, eller jag la märke till, men jag borde tänkt på varför det är ett sånt där rött glow. Om honom. Det är för att han är alfa. Det är lite konstigt för att det finns alfa-raptorer. Och så finns det riktiga alfa-raptorer. Snälla, Jonis, förfölj mig inte nu. Det är bra. Det gör inte det. Det är riktigt bra. Bra val. Bra val, lilla Jonis. Mr. Trike, god morgon på dig idag. Nu är jag trött. Hurra, hurra. Tar du en fackla också? Kan vi ta det gör? Och om ni tittar på kartan så är det, om jag ser dit jag tittar, vid koordinaterna 15, 68 skulle jag säga. Någonting sånt. Så det är typ där som vår base location är. Level 8 Dodo. Eller nej, men level 5 Dodo. Så missar jag honom. Jag är så jävla cool. Alltså, både, de här Dodosarna har fan inte stora hjärnor. De ser stora jävla spjut flyga rakt i ansiktet på dem. Arcs-bottar. Det är en sak jag stör mig på. Arcs-bottar. De är så jävla dumma i huvudet. Så om Wildcard skulle göra ett Arc 2. Jag hoppas verkligen att man gör bottarna lite bättre än vad de är just nu i spelet. Alltså jag vet inte vad det är så mycket de kan improva på det här spelet eftersom det är riktigt bra faktiskt. Förutom att vissa liksom, features är idiotiska. Så jag tycker de borde fixa grafiken kanske lite. Det går typ inte så mycket eftersom det är extremt bra grafik på det här spelet. Men de skulle nog kunna fixa det lite till. Tror jag. Jag tror att det går att pusha till lite större limits. Eftersom du, det är liksom Ark, jag kommer ihåg när det kom ut, det var det stora problemet. Det var inte helt, det var inte optimerat heter det. Inte optimiserat, optimerat. Men nu är det liksom så mycket optimerat ett spel kan bli, nästan. Folk säger att det inte är optimerat, men Ark är fan ett optimerat spel just nu. Så jag vet inte varför folk säger så. För Ark är riktigt bra faktiskt. Här har vi ett dropp, men det kan jag såklart inte ta eftersom det är blått. Jag kommer inte ihåg vilken tier blåa drops. Åh, nej. Vad dum i huvudet jag är. Level 25 tar jag open. Så, det är en liten bit faktiskt.
Men drops i såna här, på såna här världar är liksom, vad ska man säga, det är man vill ganska gärna ha blueprints i sådana drops på ett sätt, fast samtidigt inte. Eftersom du kan liksom, om det är blueprints eller någonting du inte kan få, för jag tror liksom att du kan få det. Jag är ganska säker på att du kan få det, menar jag. En grotta, det såg ut som det var en grotta där. Där dog du, Mr. Dodo. Du är död nu. Tyckte jag gick in i någonting. Det var det jag gick in i. Mr. Kompi. Ni som silverfiskar i Minecraft. När man dödar den så kommer det bara fler och fler. Fast där, då var det bara en kompi. Ja, jag är på Dodo-slakt. Nu faktiskt. Men här borta. Kanske inte borde sprinta så jävla mycket. Man kan göra det lite på The Island, men på Scorched Earth. Det är inte så bra. Upp i skogen. Nej, jag menar upp mot taket, upp mot. Damer och herrar, vi har hittat en sten med vingar och ett pteranodon, ett halvt pteranodon-huvud som heter Wild Male Pteranodon, level 35. Hur fan händer det här, undrar jag bara. Hur fan händer det? Är det här ens en sten jag kan hugga sönder? Ja, det är det. Okej, hur fan hamnade du här? Kanske ska jag hugga med pickaxen, för man kanske får lite metall. Nämligen, men det tror jag inte vi får just nu, så om man har metall ska man ner och hugga på de här. Typ metallstenarna. Så jag hjälpte dig nu. Är du nöjd? Tack. Explorer note. Wow! Vi får se vad det är. Det är Arthur Plera. Såklart. Jag kommer ihåg när jag gjorde det. Jag försökte få alla Explorer notes. Jag TP:ade över hela mappen. Leta Explorer notes. Jag har Platinum Trophy till Ark. Det tog så jävla lång tid. Men sen så var det en glitch att jag inte kunde komma in på spelet helt. Då behövde man göra en sak som gjorde så att man förlorade alla sina trophies och alla sina skins. Det låter kanske som bullshit jag säger nu, men kolla upp det själva. Sök efter My Ark Stops At, jag tror det var Sky någonting, Sky Rendering eller något. Bara. Så sök upp det själva, det är en glitch. Nu tycker jag att vi tar och bygger på våran bas. Vi är i level 11 också, så vi kan göra wooden saker. Då tycker jag vi tar och gör också. Och wooden ceiling. Kanske inte, det är kanske inte jättenödvändigt att göra nu, men vi tar och lär oss det. Vi kommer behöva det senare. Nu ska vi se om bara thatcher kan försvinna så jag kan se hur mycket jag kan krossa. Jag kan krossa en. Jag behöver mer wood såklart. Alltså är det bara att ta och börja samla. Samla wood. Får inte ens till, alltså hälften av en foundation av att hugga ner ett träd. Så det tar sin lilla tid minsann. Att bygga en wooden base. Gör det. Sådär. Nu ska vi göra en till foundation, tror jag. I varje fall. Borde vi kunna göra. Så jag tänker att vi ska ha vår bas typ här uppe någonstans. Här någonstans. Här kanske. Va? Vänta, va? Can't place wooden floor. Can't place on floor. Varför kan jag inte sätta den här uppe? Eller här? Eller här? Eller här? Varför kan jag inte sätta den någonstans här? Can't place on floor, står det. Vadå, det är inget jävla gold där, eller är det Ork-devsen som har gjort fel? Eller vadå? Men då tar vi faktiskt och gör som så att vi flyttar bort hit, till där det blå droppet var. Jag flyttar upp på den här lilla kullen. Det är inte lika högt upp och inte lika coolt. Kanske, men det är lite plattare. Jag vet inte, ska vi göra. Nej, för fan, det här var inte det bästa det heller. Nej, jag tror vi tar och flyttar upp dit, men varför kan vi inte placera skiten där? Jag vet fan inte. Varför inte? Åh nej. Nu blev jag trött. Trött är trött. Trött lite. Ja, sulbär.
att få upp hungern och törsten lite. Ja, jag är, har inget mer att säga. Jag har slut på idéer att säga saker. Nej, men vi får ta och placera ut den här foundationen och försöka, eller två foundations kan vi försöka, eller vi kan göra en till, men vi, varför kan man inte placera saker här? Alltså, jag har minne av att det här gick att placera saker här. Jag har minne av att det gick att placera saker här. Varför går det inte längre? Kan någon berätta det för mig? Är det för nära den där pelargrejen eller? Vad då can't place on floor? Vad är det för bullshit? Vad är det för bullshit? Det är min fråga. Ja, det här kommer inte vara typ en temporary base location tror jag. Kommer nog inte ha den här särskilt länge om man ska säga. 200 vikt har vi nu. Level 12. Är vi också i. Vi går ner och hugger lite mer wood. Finns inte det bäst om wood här. Där uppe. Men vi kommer bara att behöva två foundation till, lite väggar och skyddsfält. Att vi ska inte ha den största basen. En lite mindre bas ska vi ha. En början, det är nog allt vi kommer behöva också. Så det. Kan vi få hugga det här då? Tack så mycket. Nu kunde vi göra en foundation faktiskt. Vad är det? Jag är trött såklart. Nu ska vi se. Wood, vi kan göra en till foundation. Sådär, det var alla foundations. Men vi kommer också behöva väggar och annat sånt. Väggar och tak. Och sådär. Det är pingvinöner typ där borta också. Inte har helt fel. Där kanske man också skulle kunna ha en base location. Där. Sen ser det där. Vi kan gå och titta till det bara lite snabbt. Jag kommer nog inte ha base locationen där bara för det. Men. Kan gå och titta till. För vi har nästan två foundations. Sätt ner dem. Men vi kan gå och utforska lite. Det var rätt länge sedan jag körde på The Island-kartan. Jag kommer att ha 120 health. Bara för att jämna ut lite. Peraya, hej, hej, tjena, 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 Mr. Peraya. Hur mår du idag? Bra förhoppningsvis. Upp och iväg. Nej, inte upp iväg, men vi ska upp för den här kullen här. Eller vad man ska säga. Ja, nej, det här var inte den bästa base location. Den är av pingvinen. Kan på vår base location. Varför kan man inte placera saker där? Jag minns att jag byggde en bas här förut. Okej, jag placerar saker där uppe. Varför? Varför har de tagit bort det? Är det för att det är för nära en sån där ruin eller vad man ska säga? Vad den hette, jag kommer inte ihåg exakt vad det är, men någonting i den stilen. Nu kommer vi ha fyra wooden walls till, en wooden doorframe och en wooden door och fyra tak. Så det är lite att hugga. Man ska inte gå in i skogen, ska man inte göra. Då blir man påhoppad av raptorer och speciellt Karnus hänger ofta i de här trakterna. Här, vid det här berget där. Där kan det spåna lite rexar. Men nu så är ju berget där bort. På ett berg där, ett berg där, ett berg där. Det där är gigaberget. Det där är ett berg i Vindebo, men det där är ett berget. Fint. I norr, tänker jag kalla det. Det är inte det mest nordliga berget, men man tar bort vinterbiomen så är det mest nordliga berget. Inte helt säker. Men det är liksom, där är det ofta rexar, argis och allt vad det är. Vid gigaberget. Där spawnar det ofta gigas. Nu ska vi se. Hur många wooden walls till kan vi göra? Vi kan göra bara tre. Det är på grund av fibert, eller hur? Fibern. Fibern. Fibrerna. Jag vet inte.
Så nu kan vi göra en till. Och sen kommer vi ha en wooden door frame och en wooden door som vi saknar wood till såklart. Nu är det mycket med wood för en wooden door. Och sen ska vi ha fyra ceilings också. Vilket kommer kosta oss 240 wood. Vilket är en hel del wood. Men det är bara att hugga. Bara hugga, hugga på. Det kommer bli ett rätt långt avsnitt, känner jag. Vi klipper inte särskilt mycket avsnitt, eller? Så det blir nog nice. Alltså, vad tycker ni om den här stilen, om man ska säga? Nu kan vi göra två väggar, va? Ja. Nej, två tak. Vad tycker ni om den här stilen av videos? Att jag gör långa, oklippta videos? Eller vill ni ha korta, klippta videos? Eller vill ni ha någonstans däremellan? Som mina Far Cry-videos, till exempel. Vilket är... ja, okej, okay. vi ser om det där. Vill ni ha långa oklippta videos som de här ARK-videosarna mer på min kanal? Eller vill ni ha vad ska man säga? Nu tappar jag bort för mig i mitt egna tal. Eller vill ni ha som Far Cry-videosarna typ 30-40 minuter långa fast ganska klippta men inte liksom förklippt? Eller vill ni ha så här alltså korta typ videos som mina Dead by Daylight videos, ett bra exempel på det. Ja, oh, nice, jag behövde fiber. Får jag gå överbelastad bort till buskarna och plocka. Eller som mina Dead by Daylight videos det jag har. Korta, väldigt klippta videos. Men med matcher och sånt. Så det är liksom valen. Själv tycker jag om mina första videos. Jag tycker de är rätt bra, men jag får inte så mycket views på dem. Som sagt. Vi tar upp lite mer. Lite mer stämmerna. Vad mer ska vi levla mer på? Lite mer... Jag tar lite 150 health. 300 health kan faktiskt vara bra att ha sen. Eller 250 i varje fall. Jag får med att det är typ någonting 340 health som är det som man ska ha om man vill överleva alla fall med det 2P. Men jag vet inte om jag ska levla så mycket på health eftersom jag vill även levla lite på annat. Så jag tror att jag kommer att 250 i health. Ha någonting sånt i slutändan, men sen ska vi vad heter det? Jag glömde bort. Vad heter det när man det bara drar ifrån arken? Jag har glömt. Axenda. Från The Ark. Det är så det heter. Man ska axenda. Då får vi fler levlar, då får vi typ 15 extra levlar. Då blir det mycket mer levlar på andra grejer. Alltså ett litet starthus har vi här. Kan vi ta och jag tänker att vi tar och sätter dörren där någonting. Och så sätter vi den där och så sätter vi den där, den där. En del saker jag tänkte ganska mycket på vad ska jag ha... jag tänkte, ska jag ha på så att jag kan sätta saker i terrainen eller ska jag bara ha vanliga casual-inställningar? Men bestämmer vi för att ha så att jag kan klippa in i terrainen. Eftersom det är liksom, det är bara så nice att kunna göra sånt. Man kan göra kreativa bildgrejer, man kan bygga, man har mycket mer val i sitt bygge. Även fast det typ kan se som lite fusk, tycker inte jag det. Jag använder inte, ja, exploitar inte det så mycket. Nu ska vi se, vilken level är vi och vad kan vi lära oss? Level 16, så vi börjar närma oss level 20 där vi kan lära oss Refining Forge, Smithy och Metal Tools. Och det är de. Det är bra. Och då kan vi även ta och kanske när vi kommer upp i level 25... kanske det med trike eftersom jag tänker att vi borde ta och ha crossbow innan vi tar med en trike faktiskt.
Rafting också lära mig, men jag känner inte riktigt för det. Hide, kläder, det är liksom, det är rätt bra armor på dem, för det är 20 armor på det, på en sån, och på den här är det 10 armor. Så det är dubbelt så bra. Så jag tänker att vi ska nog ta och lära oss lite sånt. Men inte just nu, jag vill ha någonting som vi kan vara bra för nuet. Och det är då bow and arrow, såklart. Jag kan ta och göra 16 pilar, det är inte så mycket, men det är fortfarande någonting. Vi kommer flytta facklan dit och lägga ner pil och bågar där och se vad vi saknar för där. Det är flint. Det är flint, det ser jag redan nu. Det är flint vi saknar. För att det kan vara bra att ha en del pilar på sig nämligen. Om man skulle vilja döda någonting så kan det vara bra. Så där 20 flint skulle jag ta och räcka för att göra. Ja, det där blir ett bra start amount of pilar. Så min svengelska is on top level. Så är det. Rött dropp. Är det ett rött dropp? Det var ett rött dropp. Ett rött dropp jag. Bola kanske skulle 110. Herregud. Jag tror att max var 150 på den här servern. Kan ha varit 120 också. Jag kommer inte ihåg. Om jag satte på. Det är nu jag tänker efter 150. 120 liksom, det funkar också. Det spelar ingen jättemycket större roll för mig. Men ja. Moshops har vi här. Jag vet inte varför jag skulle vilja döda en moshops, men okej. Kan det vara någonting att göra? Då kan vi döda. Jag är inte crosser på servern, för jag vill att det ska vara liksom. Oh. Fan, låt mig träffa skiten då! Så! Old school ark, typ, vad man ska säga. Som så. Jag tänkte att vi ska ta och grinda, det låter dumt. Skaffa lite. Mitt ordförråd är så jävla bra alltså. Skaffa lite hide. Nämligen. För att det kan vara bra att ha lite hide. Så att man kan göra sadlar och sånt i framtiden. Där borta finns Sarko som simmar. Han har the time of his life, antar jag. TLC-uppdatering gjorde ju Sarkos ganska bra. Så de är rätt underrated just nu. Faktiskt. Så de kan vara en rätt bra train. Tame i early game. De är ju annars ganska useless i endgame för att det finns saker som är bättre än dem. Men fortfarande. De är hyfsat nice. Men som sagt, jag önskar att Ark kunde gå tillbaka till old school, om man ska säga. Det kunde bli som det var förut, eftersom då det var bara så kul. När ingen visste hur man spelade direkt. Eller jo, man visste hur man spelade spelet. Men det var inte Raiders som var professionella, om man ska säga. Som liksom, och griefers verkligen, som bara griefade alla personer som spelade. Bara så jobbigt. Eller vad ska man säga? Alpha Tribe som hade asbra djur som bara griefade, så här personer som har börjat på nytt. Och det är jobbigt med Alpha Tribes också, Park. Jag tycker inte om det. Så jag tycker att om Wildcard ska göra ett Ark 2, tycker jag de ska släppa så här nya servrar. Då och då. Och först inte ha så många servrar, så börjar folk köra. Och sen släpper de nya servrar. Och så nya servrar och nya servrar. Och de blir ny, alltså, nej, ni fattar, alltså det kommer nya servrar och inga transfers då, för det är bara så. För då kommer alla bara transferera sina saker till de nya servrarna och raida skiten ur alla noobs liksom. Det fattar, då blir det liksom, alla kommer vara på typ en, eller en Trudon, nej det var kompis. Kompis ska jag nog ta hand om ganska lätt med mitt lilla
Men vi trogna... Åh, oh, herregud! Hur jävla många kompis var det här inte? Jävlar! Run. Hur många kompis var inte det här, eller? Åh, oh, fy fasen! Är de... Har de slutat? Jag tror det. Nice. Vad är det här? Är det här inte... Nej, det kändes som en säv. Men era fanskap! Era äckliga små jävla... Trattar. Trattar. Nu låter jag som... Ni hänger inte med mig ner i vattnet, eller? Nej, bra. Snälla, bara lägg av med det. Ni är så jobbiga. Ni är så jobbiga. Vet ni om det? Mr. Lystro, spring det här hållet istället. Vi vill inte ha några med några jävla kompisar att göra. Kompis Ignatius. Dö. Oj, oj, oj. Han flög. Vad du flyger. Du är som Superman fast du död. Men därav så brukar det bli rätt så långt. Så jag tror vi tar och avsluta där. I nästa avsnitt ska vi nog vårt mål var att skaffa en smithy och metalltools och kanske till och med träna med en trike som vi gjorde i andra avsnittet av vår första serie. Så vi ska se hur det blir. Ark. Det kommer, jag kommer sätta upp ett nytt schema för Ark nämligen. För nu har jag inget schema längre eftersom vad är för mening att ha ett schema om alla random videos, men nu kommer jag typ ett nytt schema. Fast jag känner inte att jag kommer, jag trodde det var Archie först. Jag tror inte jag kommer göra ett schema som ett helt schema. Jag tror att det får vara så här ett litet tag innan jag liksom kommer ha massa spel som jag spelar. Då spelar jag det spelet, då vill jag spela det spelet och så spelar jag så här. Ni fattar. Jag behöver då 7 olika spel, eller nej, inte 7 olika spel, men i varje fall 4 olika spel som jag spelar, känns som. Och nu har jag 2. Jag skulle kunna lägga till Dead by Daylight och The Hunter på den listan. Men nu kör jag inte jättemycket Dead by Daylight, jag kör liksom ibland för en kul grej. The Hunter skulle kunna vara med där när jag börjar med den serien. Men det där fjärde spelet, det vet jag inte om. Skriv gärna om ni vill att jag ska spela något spel. Men då är det som sagt, jag spelar spel jag tycker är kul. Och inte spel som ni vill att jag ska spela bara för att ni vill att jag ska spela det. Men om jag tycker att spel verkar kul, då kan jag ta och testa det. Då kanske någon annan laddar ner av mina kompisar, så då kan vi liksom göra en let's play på det. Men det var nog allt för den här videon. Jag tänker dra mitt gamla intro nu. Skit dit. Hej då. Fy fan vad cringe.